Liselott Watson, 22 från Danmark. 2-2. Plassens Lucky Loop när de är på väg mot vattenhindret. Det är det duktiga Lydia Kruisjansen som nu är på väg mot hinder nummer 6, vattenhindret. Och då publiken, då ska vi hjälpa till så mycket vi bara kan när Lydia Kruisjansen kommer in till vattenhindret. Lydia Kruisjansen going for obstacle number 6, hunting Linda Wigren, can see me again. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder nummer 6. Jenny Stenström från Sverige, det är Jan Driver, kommer nu in i hinder